Hej och välkommen. Jag heter Mona och jag kommer att öppna en ny kanal som heter Moon Spirits. Vi har filmat tidigare ihop med Maria på MMBs, men nu ska vi skilja på oss. Jag lägger ut en film och hon lägger ut sina filmer. Vi kommer ju fortfarande att filma tillsammans ändå. Så jag hoppas ni kommer att gilla det ni ser. Så hoppas jag ni prenumererar och ger tummen upp.